Ja, då är vi på gitarrmässa i Göteborg och ska visa lite förstärkare. Och med mig har jag Henrik Hermansson här som är en fenomenal gitarrist och kan verkligen få det att låta som det ska. Här har vi en gammal Marshall JCM 800 från 80-talet. Den har jag gjort min senaste mat på som kallas för Eternal Classic. Och just den här har en kanal, en gain och master. Ingen switchning mellan kanaler alltså, och den har även en effektloop på baksidan. Och i loopen har vi ett gammalt DOD delay, digital delay, normalt för DAW. Och den här kan spela både rent och distat då. Den har en super gain, så att den går från väldigt rent till väldigt mycket gain. Så det händer väldigt fort på den ratten. Detta gör att man kan spela rent med lite brus också. Så att när man sätter master på max här nu och styr med bara volymen då så funkar den ungefär som en gammal super-i. Så att ljudet förändras inte så mycket, det är inte så viktigt att man spelar starkt för att det ska låta bra helt enkelt. Tonotonerna tar också mycket mer än på en gammal vanlig Marshall. Man har mycket mer botten och mycket mer tillgång.